Höstens Formex-mässa 2016 breder ut sig på 10 fotbollsplaner, 5 kilometer väg. Och temat, det är Nordic Me. Här står Mi, eller jag, eller vi. Kristina Olsson, projektansvarig. Ja. Hur känns det att stå här nu, i starten av det här? Ja, men det här är ju fantastiskt. Det här är faktiskt det som är det roligaste av allt. Allt planeringsarbete sedan i januari. Alla utställare, alla kontakter, all byggnation, alla kreatörer, allting. Och nu har det fallit på plats. Kartongerna är borta och vi öppnade dörren för 25 minuter sedan. Vi ser det som kärleksfull öppning? Absolut, det var en kärleksfull öppning. Vi har haft 400 journalister nu på pressfrukosten och det bara, man känner i luften när det är positivt. Och i morse var det positivt. Ja, det känns positivt. Ja. Eller hur? Nu kör vi.